Är det någon gång man ska springa så är det nu. Inför Gud, i denna församlings närvaro, frågar jag dig, Carl Johan Söderman. Vill du ta Alexandra Karolin Kloijs till din hustru? Älskar henne med löv och lust. Inför Gud, med denna församlings närvaro, frågar jag dig, Alexandra Karolin Kloijs. Vill du ta Carl Johan Söderman till din man? Älska honom med löv. Du som är alltings skapare och herre, vi ber dig välsigna Alexandra och Johan och deras äktenskap. Låta dessa hyllor för dem vara tecknet på deras löften om ömsesidig kärlek och trohet genom Jesus Kristus, din son, vår herre. Jag, Carl Johan Söderman, tar dig, Alexandra Karolin Kloijs. Dela glädje och sorg.